Då ska jag ställa upp en ekvation som beskriver sambandet mellan ljusets höjd och den tid, x timmar, som ljuset har brunnit. Och då vill jag ta, och ta reda på hur mycket minskar ljuset i höjd per timme. Så Jag vet att efter 8 timmar så finns det ingenting kvar. Så K-värdet här är ju då förändringen i höjd som är delta y. Genom förändringen i tid som är brintiden. Så Om brinntiden är 8 timmar så har hela den här höjden försvunnit. Alltså minus 24. Och minus 24 genom 8 är minus 3. K-värdet är minus 3. Och från början, då när det inte har brunnit något alls, så är höjden 24. Så Det betyder att m-värdet är lika med 24. Så våran räta linje blir då y är lika med minus 3 x plus 24. Så där har jag ekvationen.